Hejsan, Tobbe här. Tänkte titta lite grann på OMX. Det är en del som har frågat mig vad jag tror om situationen. Om det är allvarligare nu än vad vi har trott innan, eftersom vändningen kom innan förväntat. Jag hade faktiskt trott att vi skulle upp någonstans i åtminstone i närheten av utbrottsnivån här vid 1045. Eller kanske upp och testa av 50 dagars medelvärde. Men nu kommer alltså vändningen redan här uppe vid 970 som det har tagit emot några dagar nu då. Och sen visade det sig att nu höll det inte längre utan nu bara av neråt. Och kunde även se den på advanced decline indikatorerna då. Man tittar på många aktier som stiger och hur många som faller, så ser vi att det har varit betydligt färre aktier som har deltagit i uppgångarna de sista dagarna än tidigare då. Och det visar sig nu då mycket riktigt att det höll inte längre utan nu faller det igenom då. Och sen är det många som spekulerar om det beror på vad Merkel och Sarkozy har sagt eller så vidare då. Det är ju helt enkelt så här att man får ju mycket skit ibland för det här med teknisk analys. Men det är ju faktiskt så här att allting som händer på marknaden, oavsett om det är optimism eller pessimism eller om det är blankningsförbud eller om det är euroobligationer eller skatt på transaktioner eller skitsamma. Allting speglas i börskursen. Vi kommer se allting i diagrammen och då är det betydligt lättare att titta på psykologin i diagrammen än att hålla på att spekulera i hur marknaden ska tolka massa olika uttalanden. Och när det bär av neråt så här, om det är billigt eller dyrt, vi läser att det är köpråd i tidningarna och det är speciellt i gammelmedia så uttalar sig den ena duktigare än den andra då, att nu ska det upp och nu ska det hit och nu ska det dit. Skitsamma, vi kan se i diagrammen att trenden är neråt och vi ser att primärtrenden har vänt ner, MA200 har vänt ner. Vi hade ett dödskors för styvt en månad sedan och vi vet ju historiskt att när vi har fått ett dödskors så är det en indikation på att man är betydligt mer negativ till fortsättningen än tidigare då. Och när placerarna är oroliga och nervösa så pressas kursen helt enkelt. Det är inte svårare än så. Det man däremot ska tänka på i sådana här situationer när vi har så här kraftigt fallande, som vi kan se då, så om vi tittar på tidigare rörelser då, när vi har uppgångar på börsen så är det i regel inte så tvära kast och stora rörelser, så volatiliteten är ju lägre i uppgångarna. Men som vi kan se här i nedgångarna så är det oftast panikartade rörelser då. När det är panikartat så volatiliteten stiger, då är det naturligtvis svårare att förutse. Det var ju många som trodde här när det bara av neråt att nu är det bara ner och alla var väldigt pessimistiska. Och vad händer? Jo, det bär av uppåt och inte lite heller utan det bara sticker uppåt då. Och det är viktigt att man för det första handlar med mindre positioner och framförallt att man är beredd att det kan, även om man tror att det ska gå uppåt, så kan det snabbt vända som vi fick bevis på idag då. Men som sagt, vi har massor med indikationer nu på att det ska neråt. Vi har fått ett dödskort som sagt. Vi befinner oss här i den här fallande kanalen. Och om vi drar en jämviktslinje här i mitten så kan vi se att vi befinner oss i den negativa delen dessutom av den här fallande kanalen. Det tog sig inte ens upp här i den positiva delen utan faller ner redan vid jämviktslinjen. Och det är dessutom så att vi har fått ett brott i MACD i månadsdiagrammet. Och senast vi hade det var alltså i början på 2008 då, när vi hade en säljsignal i MACD i månadsdiagrammet. Sammanfattningsvis så kan man säga att när vi får såna här rekyler som vi fick i nedtrenden då, så brukar de ta oss upp till någonstans, det vanligaste är runt den här nivån och vända, eller ibland upp till 50% nivån då, som då hade sammanfallit med 50 dagars medelvärde. Det var ungefär vad jag förväntade mig. Nu kom det betydligt tidigare då och jag kan ju säga att kursen kommer inte stanna i den här regionen, utan antingen så får vi det spelar egentligen ingen roll, men vi kanske får en högre botten då och kanske förutsättningar för att det kan börja vända upp. Men som det är nu så har vi fått alltså både lägre, hela året har vi fått lägre och lägre toppar. Och vi har fått lägre och lägre bottnar. Det finns alltså ingenting ännu som tyder på att det ska vända upp. Vi måste ta ut de här topparna först för att vi ska kunna förvänta oss att det ska vända uppåt då. Här kommer vi som sagt inte stanna kvar, utan vi kommer få ett nytt test förmodligen av 860. Och sen därefter så kommer vi följa kanalen neråt och se var det landar.
Men det skulle inte förvåna mig om det här är 50% nivån, åtminstone initialt, av den nedgången vi ska få. Och om det är det så pekar det i så fall på att vi skulle ner någonstans till 550 nivån eller så. Men det behöver inte spekulera om, det bara följa våra stöd och motstånd och utbrottsnivåer. Men att vi ska neråt nu, det är nog inte mycket. Och det är nog allt fler som håller med mig om det. Ha det bra så länge, det var allt för nu. Hej!